Att vara uppväxande brassmusiker, då är en Hjortsbergavecka, det är någonting man ska ha upplevt och som betyder väldigt mycket för många. Det betyder jättemycket när man är här, men det betyder också mycket under året som går sen, att man får ha någonting att se fram emot, något att minnas. Ja, man får förebilder, både andra kompisar som man ser faktiskt spela samma typ av instrument, och man kanske kommer från en liten ort där man inte är så många i sin grupp, men man ser att det finns andra orter som också spelar brass. Sen tror jag, i så många andra skolsammanhang och så vidare, att vi som vuxna ledare kan betyda något för barnen som är här. Få vara förebilder och visa på hur man kan umgås och göra det på ett trevligt sätt. Då så, vet du var du ska sova? I husvagnen. Gött. Bra. Hej, hej, hej. Hej. Filosofi, kuna betada. Timon och Pumba. För 14 år sedan så var jag ju faktiskt deltagare själv, och nu ska man gå upp och vara högsta chef. Det är lite speciellt såklart, men det känns väldigt roligt, och det känns ju som en, ska man säga, som en ära att man får liksom axla det uppdraget. Vad tror du att ett sånt här läger betyder för de barn som är med? Det är nog väldigt olika, men jag tror och vet många som har varit på läget och liksom har fått sin drivkraft att fortsätta spela. Men många som inte skulle ha spelat idag om de inte hade varit på det här läget, tror jag. Och så var det nog för mig, tror jag. Det var verkligen en höjdpunkt. Får jag lägga den här? Ja!
Bra. Men du, då ska du få börja med att spela Amazing Grace på det stora pappret där. Så var det fint. Vänta. Ja. Ja, men det är strålande. Lägg alla tillsammans. Ja, det är sjukt. Okej, de här. Det är svårt, men sen när man väl får ut dem så går det bra. För det tar ett tag innan man har byggt upp dem, ja. Tredje kornett spelar Annie Ruter, Adam Sigvardsson. Andra kornett spelar Olle Runesson och Emanuel Wikström. Repiano spelar Josef Linjärde. Flygelhorn spelar Linnea Haraldsson. Och på solokornett så har vi Anton Danielsson, Simon Jonasson, Maja Lundqvist, David Karlsson med en liten stjärna i kanten. Vi ska prata med dig sen. Carl Kristiansson och Prille Principal är Ludvig Gynnesjö. Läger för barn 7-16. Man får komma och spela med kompisar så, och ja, fritid mycket så. Har du varit här förut? Nej, det är första gången. Hur kändes det liksom att komma hit för första gången? Nej, men det är lite spännande och roligt. Nya kompisar förstås och så. Man kommer ungefär vid 2 på måndagen och då checkar man in och sånt där. Sen så tar man foto, provspelning och lite sport. Och när man provspelning då är det lite notcell med olika noter. Får man gå in en i taget. Jag är här inne då. Och sen är det typ 2 eller 3 stycken som lyssnar på när man spelar och de avgör vilken grupp man kommer i. Och hur kändes det att gå in här och spela? Det är lite pinsamt, men som tur var gjorde jag det förra året också.
Stefan, vad är det för känslor? Fan, det går inte. Jag kan inte prata. Nej, det här är det. Vad är det som är så starkt? Ja, men det är jättemycket minnen av en fantastisk barndom. Alltså, jag var många år här på Hjortsberga. Och ja, i det här rummet har jag haft mycket bus och stoj. Och det är mycket minnen som flyter upp dit naturligtvis. Men framförallt så är det en fantastisk, liksom, ja, det är mycket vänner som kommer över den. Det är rörande. Det måste ju vara, ja, 30, 35, 36 år sedan senast eller sånt där. Idag är ju Facebook väldigt populärt och innan jag åkte hit så bläddrade jag igenom lite grann och vad många vänner jag har kvar från den här tiden som jag har kontakt med idag, inte kanske direkt dagligen men någon gång ibland och kring födelsedagar och andra saker. Sen får man med sig väldigt mycket det här med att jobba i team som man gör i orkestrering och sådana saker, men även att uppträda, att dela nervositeten innan när man ska ha konserter och sådana saker. Det är ju mycket grejer som jag har med mig i mitt arbete idag som har hjälpt mig väldigt mycket. S-tuba låter bra. Den ska vi ha dit. Och då ska vi se här om vi kan göra så att till exempel
Och det är faktiskt så att ni andra har paus allihopa tills takt 5. Så vi ska se om du är med oss. Vi tar lite långsamt. Det är ju några tjejer som är här för första gången och inte hade några kompisar. Har ni försökt ta hand om varandra? En av mina bästis är här för första gången och då hjälper jag och en annan bästis att ta hand om henne. Och så var det en tjej som heter Olivia. Hon hade inga kompisar och så, men då har vi tagit hand om henne och nu har vi flyttat in i vårt rum. Vi bodde bara 3 stycken och vi hade 4 sängar. Ettorna är här inne. Och 2:orna som jag spelar i lite där bakom väggen. Och 3:orna och 4:orna i skola lite längre bort. Stryk dem, de kommer aldrig, utan ni räknar 4 takter paus och sen börjar ni direkt där. Men då blir det ju fel. Ja. Nej, jag tror det kommer bli det. Vi testar. Eller så spelar vi därifrån. Och så när vi kommer dit så hoppar vi dit. Det går ju också. Ja, jag tror, vi testar så först och sen kan vi se om vi testar det där. Vi stryker den. Och tuba och euphonium i 37, där kommer ni tillbaka till den där. Intresset för att spela brassinstrument har ju minskat under 10-15 år. Det är jättesvårt att få barn att spela. Vad tror du det beror på? Det beror nog mycket på lärarna. Så att man måste, även under, om man går i någon grundskola så måste man komma och säga men börja testa det här. Så tror jag man skulle kunna börja testa så blir man intresserad, tror jag. Så att fler som spelar instrument åker ut i skolor och visar upp vad det finns för någonting. Mm. Dina klasskompisar så där, vet de om att du spelar kornett? Ja, jag spelar ju ofta på skolavslutningar och så. Och det har de vetat nästan hela tiden. Hur känns det då? Nej, men det är roligt att få visa upp vad man kan så. Och sen är det också för att pusha andra och börja spela så. Har du fått någon, tror du, som har börjat intressera sig för att spela? Ja, alltså det är många i klassen. Även fast de inte spelar brassinstrument så har de blivit mer entusiastiska på musiklektioner och så. Och att en spelar saxofon, piano, gitarr. Så menar, man kan ju bygga därifrån så kanske man byter instrument efter ett tag. Först började jag spela och sen bara för jag tyckte det var roligt så började Emma och Frida spela. Och när vi tre spelade, då började Nicole spela. Så du, det är du som har lockat in de tre tjejerna också? Nej. Och det är min stora syster som lockade in mig. B-O-N-G-O, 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 kom och bättre han.
Idag jobbar jag som utbildare på ett stort företag i Stockholm. Utbildar människor i bland annat retorik, att stå på scen och förmedla budskap. Och att klara av att stå på scen. Det är väldigt många som tycker att det är jobbigt att stå på scen idag. Men jag producerar även utbildningsfilmer, informationsfilmer också. Hur gick det med det där, var det ett B där uppe vad du skulle ta? Den där höga tonen? Ja, men alltså på uppvärmningar och så går det, men sen när man spelar så högt hela tiden så går det inte. Om man trycker i ordentligt så går det. Trycker i? Är det en taktik? Trycker i hela tiden så går det. Hjortsberga, jag hade mitt femte år och det har betytt väldigt mycket därför att innan så hade jag ju inte så stor koll på brassvärlden överhuvudtaget och det finns ju många med samma intresse som en själv och man får prata och spela väldigt mycket och man blir motiverad att öva. Det finns ju, man satsar på att komma på en så bra stämma som möjligt och så. Och det gör ju att man vill öva mer under åren för att nå högre i lägret. Och också den här själsliga biten med att det är andakter på kvällarna är väldigt fint. Och det är en skön stämning på lägret tycker jag. Thank you.
Vi köper väldigt mycket godis i kiosken. Det är väldigt nära. Och sen så vet det, jag väl lite allt möjligt. Jag har tränat på att jula, det går inte så jättebra, men vi badar. Och sen kan, är det någon sport varje dag. Och då är det brännboll. Och sen någon går vart flaggan. Och det så. Och sen är lite volleyboll med. Vi ska ju beställa av Mårdskog. Ska komma nya tvåldispensärer. Okay. Dispenser nästa vecka. Förklara vad längtan är. Men längtan är nog att sträva mot mål som är långt framåt. Är det någonting som du har längtat till i livet? Ja, studenten. Studenten? Varför då? Nej, men just när man är klar med skolan skulle vara skönt. Och sen, ja, myndig förstås. Igår när ni skulle lägga er, då sa du att du ville bli lärare. Berätta lite grann hur. Ja, men lärare, det verkar vara roligt. Jag vill jobba med barn som sagt. Och så vill jag jobba inom skola och så. Det behövs. Men det är ganska dåligt betalt. Ja, men alltså, livet är inte bara pengar. Vad är det mer då, tycker du? Det är glädje, känsla och mycket, vad ska man säga, dela. Dela vad? Dela det mesta, glädje,
även sorg och annat så, men mest glädje. Alltså det som slår mig, som är så helt otroligt, det är som att någon har tryckt ner pausknappen sen jag var här för så många år sedan. Och så trycker man upp den nu. Det ser exakt likadant ut. Stället är samma färg, det är precis, jag har inte varit här på så många år och det är helt makalöst. Att det har stått här i alla år, jag har inte varit här. Det är helt, helt fantastiskt är det. Vad skulle du vilja förändra då som lärare? Hur skulle du se ut som lärare? Jag skulle vara positiv till massa, tror jag. Förändra skulle jag nog vilja. Alltså, det är många, många barn som har det svårt i skolan. Då skulle man vilja ha någon person som är med dem i en grupp. Kanske prata varje vecka eller något sånt. Hur har du det i skolan då? Jag har det bra. Jag har varit en ganska stökig klass för 2 år sedan. Var vi en extremt stökig klass. Jobbigt att få igång lektioner och så, men... Just nu är det väldigt bra. Vi är ganska många här, vi är 31. Så. Men det är skönt här. Men är du sån som pluggar mycket liksom? Har du lätt att lära dig? Eller? Alltså, ja, inom vissa ämnen har jag det. De som du är intresserad av? Ja. Och vad är det då? Historia. Mycket geografi. Musik såklart. Thank you.
Jag heter Frida Ståhl och jag kommer från Bår. Jag heter Abel och jag är 14 år. Och jag kommer från Enköping. Hej, jag heter Josef Holm. Jag kommer från Habo. Jag heter Nicole Sandors och jag kommer från Bår. Och detta är mitt första läge på Jotsberga. Det här är andra året jag är på Jotsberga. Jag är 10 år, fyllde i mars, 2 mars. Ja men alltså, man längtar. Nej, jag övar inte så hemskt mycket, men jag har klarat mig rätt så bra ändå tycker jag. Jag spelar cornet och jag lär mig trumpet. För man lär sig nya låtar hela tiden. Man har ett musikrep 3 gånger per dag och ja, det är faktiskt väldigt roligt. Man spelar i stort sett ett musikläger. Man spelar, äter, sover och har kul. Det är roligt. Vi hittar på olika saker och ja, har kul och så träffar man nya kompisar. Och jag spelar i Immanuel Brass, men i Mini. Och några gånger så kör jag i stora. När jag vaknar på morgonen, då var jag den första som gick upp ur sängen. Det roligaste är nog att spela. Det känns bra. Man vill hit. Ja, man kan få spela med andra och lära sig andras toner. Min största hobby är att göra filmer och när jag ser den här jättekameran så börjar jag nästan gråta. Vi börjar med matchens längd så är det så att vi börjar med att deltagarna börjar inne. Ja. Köra. Tack. Du har ju inte fortsatt med musiken. Nej. Varför la du ner det? Jag vet faktiskt inte. Ska jag vara riktigt ärlig tror jag att jag var alldeles för självkritisk. Jag tyckte inte att jag blev bra nog. Sen kom det många andra intressen emellan också tror jag. Thank you.
heter Sara. Jag är 10 år snart och jag kommer från Karlstad. Jag heter Jakob. Jag är 11 år och jag kommer från Enköping. Jag heter Mina och jag ska fylla 11 i höst och jag är från Göteborg. Jag heter Simon Nyberg. Jag är 13 år och kommer från Skara. Man spelar väldigt mycket och man träffar nya kompisar. Och jag längtar redan till nästa år. Det är roligt att det är så många som spelar brass här. Det är kul för att ofta på musikskolorna i städerna och så är det inte så vanligt med brass. Så då är det kul när många ungdomar samlas för att spela och så. Det är någonting kul som kommer komma. Ja, vi spelar ju ibland, får vi så här paus och då kanske vi leker för vi kom på en egen lek som heter Hjortsberga kull. Man får komma undan lite från föräldrarna, ha det superroligt en hel vecka. På Connetti kanske man inte behöver ta i lika mycket som på trumpeten eftersom den är mindre och så. Sen är munstycket mindre på en Connett. Och göra det man tycker är kul. Jag hoppas verkligen att jag kan åka nästa år igen också för att det är kul att vara här och det är kul att spela och sånt. Jag valde inte riktigt Connett utan jag fick spela Connett. Sen tyckte jag att ja, det är ju jätteroligt. Och det är. Jag kände mer hur det kommer bli liksom när man inte känner någon, men det var ganska enkelt att lära sig att känna de som man bor med och några till här. Men det känns ju bra när man vet att de ska åka nästa år så man förhoppningsvis träffas igen. Men det är ju lite sorgligt så när man ska lämna kompisar så. Men det brukar kännas också kul liksom, för att man tänker mer på det man har gjort. Liksom, att man har haft så trevligt tillsammans. Så att... Thank you.
otroligt litet. Här upplever man som så stort förut. Ja, är det här... De har fotat det i år redan alltså. Men alltså det är ledare allt det här. Det är ju lika många som... Som en hel orkester. 86 barn. 17-18 ledare. Mm. Otroligt alltså. Tänk om de här kommer att ha kontakt med varandra. Men jag är ofta positiv. Sen har jag lätt att okontrollera mina känslor och så. Jag blir ofta lätt arg och dumma saker. Men just när det är sånt här läge när man kan slappna av så, då är jag nog ganska lugn. Men i skolan och så har jag lite svårt att kontrollera. Åh, mästaren, kan jag få beställa sardiner? Vill du ha norska eller portugisiska? Spelar ingen roll, jag ska inte tala med dem. Men alltså det är just det att man är stökig, dum och att, ja, att man inte vill riktigt som jag vill. Då kan jag lätt bli arg. Så om det är fotbollsplan, på sport har jag mycket temperament, regler, mycket inblandad. Så. Hur brukar det kännas då det här sen sista dagen när det är dags att skiljas? Det är väldigt tråkigt, men så lite skönt för man då är man jättetrött. Mellan lördag och söndag får man upp hur länge man vill. Och det är jättemånga som dygnar då. Så när det känns här sover nästan alla. Ibland sover till och med någon ledare. Berätta vad dygn är för alla kanske inte vet det. Jo, när man vaknar kanske 7:30 på morgonen. För det är då de spelar. Då måste man vara uppe till 7:30 nästa morgon. Alltså helt dygn. Det blir dygna. Tycker du musiken, alltså har den... Fungerar den liksom som någon ventil för känslor och ilska och sådana saker? Ja. Liksom går du att spela när du är arg? Eller? Nej. Mm. Men alltså just om man är glad, alltså, om man är lite deppig så då brukar man spela ibland. Och då blir man lite gladare för att man håller på med något man tycker om. Är ni nervösa? Lite. För vad då? För att vi ska spela fel. Är det svår musik tycker du? Sådär. Nej. Inte så, men lite. Lite nervös ska man väl alltid vara? Jo, det ska man ju visst. Ja, det ska man nog lyssna på dem. Jag vet ingenting. We'll be right back.
Läget är snart slut. Hur har det varit? Det har varit bra. Har det varit så bra som du trodde från början? Ja. Vad har varit roligast? Jag spelar på konserten. Jag har sovit lite. Nej, men inte sovit så. Jag bara somnat till lite. Ja. Det är sista dagen nu. Ja. Hur känns det att åka hem nu då? Det är inte kul, men jag är ganska trött för jag har dygnat. Rymmersörning galger. Är du säker att du inte har sovit en enda sekund? Jag har sovit i 2 minuter sen, aha, så jag har vaknat. Har du packat? Jag har packat. Har du städat? Där har du varit. Hur har läget varit då, tycker du? Jag tycker att det får 4 av 5 stjärnor. Jag tycker att det har varit väldigt bra. Vad är det bästa då, tycker du? Spela, såklart. Ja. Det var ju en jättefin konsert alltså. Ja, jag håller faktiskt med. Det var väldigt roligt. Ingen låt var för svår. Det var roligt att spela. Ja, det var inte till ett perfekt läger. Det var jätteroligt. Mm. Jag går ju i 2. Ja, men är inte du lite tidig för att ha mustasch? Är du mogen för din ålder, kan man säga? Ja. Ja. Jag tycker nog tjejerna är på läget. Är det någonting att ha? Hur känns det? Det är lite tråkigt. Men som pappa säger, man ska sluta när det är som bäst. Hur tycker du det har varit då, om du ska sammanfatta de här dagarna? Det har varit kul med nya kompisar och få spela tillsammans. Mm. Tror du att du kommer komma hit igen? Ja, det gör jag. Ja. Har du fått någon annan känsla för det här med brassmusik och sånt där? Liksom, vill du satsa mer och sådär? Ja, man får ju mer push när man kommer på såna här läger och fortsätta spela så. Mm. Det var ett ass där som du hade lite problem med. Tog du det på konserten? Ja, jag kom upp på de höga tungorna. Häftigt. Ja, då har du gjort ditt, verkligen. Ja, jag är nöjd. Ja. Då får vi se om vi ses nästa år. Det tror jag. Tack för att du ställde upp. Tack själv.